Någon som inte tog sig vidare. Hej! Hej! Thomas Wassberg, du, vad säger du om det? Thomas Wassberg, vi har sett så här för första gången i 11 år. Svenska publiken har lyssnat till oss. Jag är så överlycklig. Nej men, kan man vara överlycklig för att någon har fått lämna? Ja, men det är så här vet du. Jag har önskat i 11 år att ha en final var båda deltagare i finalen är jämna med varandra. De här två tjejer kommer in. För mig ikväll, jag gav dem båda två varsin två tior. Så nästa vecka vi har en otroligt hög nivå av dans. Och de här tjejerna är konstnärlig. Så vi kommer att se danstekniskt, dansmusikaliskt, danskonstnärlig, en riktigt bra show. Vi som jurypanelen kommer att gå och bottna i finare detaljer med teknik som jag har längtat efter. Jag menar, förra året jag tittade på Maria, hon hade dem. Stenmark saknade men han vann ändå. Så jag är så glad för personen. Och de två tjejer. Så vi är garanterade att det blir en tredje kvinnlig vinnare av Let's Dance. Och det är plags. Härligt. Men du säger det här med att det kanske är någon som hamnar i final som kanske inte har den bästa danstekniken. Vad ska man göra för att ändra på det? För att det inte ska bli så att en som inte kanske kan dansa hamnar i final. Vet du vad det bästa är? Vi har redan löst det. Svenska folket har börjat lyssna till juryn. De har börjat fatta efter 11 år. De har tre jurymedlemmar som är expert i sin område. Vi har yttrat oss och de har röstat efter hur vi har sagt det. Och det är så jävla bra. Gud vad, jag har aldrig sett dig så glad. Jag är ju riktigt glad. Jag tycker synd om Thomas såklart. Han har givit allt under de här 10 veckorna. Men han platsade inte i finalen och det var rätt. Han säger ju själv att han har utvecklat så mycket och så. Thomas, jag kan säga så här. Vi har en uttryck på engelska. To make a silk purse out of a sow's ear. Och det betyder att man förvandlar någonting som är kass till någonting som är vackert. Och Marlin Watson har jobbat arslet av sig. Hon har tagit en kar med två vänsterfötter, dålig hållning, ingen rytmen. Och ikväll levererade en bra quickstep. Hans discovering är vidare. Men det grejen är att den här mannen har lärt sig 10 olika danser i 10 veckor. Och han har givit allt och han har försökt. Och jag hedrar honom för detta. Så han kan gå hem, han kan fortsätta dansa och då kan vi se honom på logdans någonstans under sommaren. Åh herregud, jag är glad att du inte bedömer mig någonting. Ja. Men du, vem vinner sista? Vem vinner Let's Dance? Jag skiter fullständigt i det. Jag väntar tills nästa vecka för de här tjejerna är så jämnt. Jag kan inte separera dem baserat på vad de gör ikväll. Så för mig, allt kommer att handla, tror jag, om den alldeles sista dansen. För mig. Men för publiken, det gäller att nästa vecka så måste de ta sig i kragen och välja själv. För jag tror att de två tjejerna ligger jämn hemma också. Jäklar, nu vågar inte jag fråga.